Hej, Hej. vem är du? Ja, vem är jag? Som människa skulle jag vilja svara att jag heter Anna Lilja. Mm. Hej Anna-Lilja. Har du lust att beskriva dig själv? Ja, det är en svår fråga. Men jag skulle vilja säga att som alla levande varelser så är jag en ganska komplex individ. Men kanske lite mer komplex än genomsnittet på grund av det jag sysslar med. Vad jag lägger min energi, men också var jag kommer ifrån. Mm. Har du lust att utveckla det lite grann? Ja, det har jag. I talande stund så är jag 43 år gammal. Och många av dessa år så satt jag fast i en sekt som min mamma gick med i när jag bara var 1 år gammal. Min mamma, som var en väldigt sökande kvinna, en kvinna som sökte svar och trygghet, fastnade i sekten Jehovas vittnen. Och jag vill inte tala ner någon, men jag vill tala min sanning. Och detta är enligt mig en väldigt farlig sekt, då de tar ifrån en människa rätten till sin egna fria vilja, till att vara fritänkande, till att få ta sina egna val i livet utan att det ska få hemska förödande konsekvenser. Men även rätten kring sin egen kropp. Och det gör min uppväxt tillsammans med många andra händelser ganska kantad av trauman, och det har tagit mig en tid att komma dit jag är idag. Mm. Du säger att du togs rätten ifrån att vara dig själv. Vill du berätta mer om det för de som inte är så insatta om hur det ser ut på insidan av Jehovas vittnen? Absolut. Ehm, Men det jag först vill säga är att detta är en organisation av offer. Alltså människor som i generationer är offer till offer. Och det har pågått så länge att det börjar bli svårt att se vem som är förövaren längre i det här. Men självklart så håller jag ju den här makteliten av en liten grupp av män i USA som styr hela den här globala organisationen ansvariga för det de fortsätter att sprida i denna falskhet som så i grunden skadar människor. Men det finns också så otroligt många fina, kärleksfulla människor. Jag måste få säga det fast på insidan här. Människor som är svårt indoktrinerade av den här organisationen. Och den här hjärntvätten som de utsätts för. Det är människor som inte vaknar upp på grund av det de blir utsatta för. Men också människor som har vaknat upp men som sitter fast på grund av den här uteslutningsanordningen som Jehovas vittnen bedriver. Alltså, du kan inte begära utträde ur sekten utan att du förlorar allt. Hela din familj, alla dina vänner och den släkt som finns på insidan. De får inte prata med dig, ha någon som helst kontakt med dig eller ens hälsa på dig om du begär utträde eller blir utsluten av vad de betraktar skulle vara synd då. Och detta gäller även relationer mellan föräldrar och barn. Och så vill jag självklart då nämna alla de här stackars barnen som sitter fast där som ett gisslantagande och som hjärntvättas dagligen. Det gör mig enormt ont att se det här. Men lite för att svara på din fråga. Det Jehovas vittnen hatar mest, eller jag ska säga är mest rädda för, är fritänkande människor. De publicerar och ger ut litteratur som styr precis allt hur en människa ska tänka, agera och leva. Den här litteraturen läser man. Man studerar och matas med den dagligen. Den är anpassad i olika faser av indoktrinering. Alltså böcker och filmer som är anpassade för de allra minsta barnen börjar man med. Här får barnen lära sig att frukta Gud så att säga. De får lära sig att Gud ser allt, hör allt. De får lära sig att Gud hör deras tankar till och med. Så man måste vara observant på även det man tänker. Inte ens här är du fri. Här får de också lära sig att allt umgänge utanför den här organisationen är dåligt och fördärvande. Det är vad de kallar världsligt umgänge. Och den här världen är styrd av Satan och demonerna, säger Jehovas vittnen. Satan och demonerna är ständigt återkommande i all deras litteratur och används för skrämsel. Så att umgås med världsliga då, så att säga, är inget man vill eller får göra. Så för barn att leka till exempel med klasskamrater eller delta i fritidsaktiviteter eller leka med andra barn utanför organisationen anses inte vara bra, och man får lära sig att det skadar deras förhållande till Gud. Och parallellt med detta så får man också redan i litteraturen som är anpassad för barn lära sig om Harmageddon, alltså domedagen då. Dagen då alla onda ska dö. Det målas upp i bilder och text hur det ska gå till och filmer som sprids också i det här då.
Och om jag inte missminner mig blev de anmälda för att visat sådana här skräckfilmer så att säga för minderåriga barn på en sammankomst med flera tusen närvarande för några år sedan. Men i dessa barnböcker finns också ett starkt fördömande till rätten att utvecklas som en egen individ. Högre utbildning utanför grundskolan fördöms. Man fördömer homosexualitet och uttryck utanför det som är man och kvinna. Man fördömer och tar ifrån dem rätten till sin egen kropp och utforskande av sin egen sexualitet. Här skapar man skam och skuld. Hela böcker har tryckts där man kapitel för kapitel går igenom precis vad du ska säga till dina klasskompisar i skolan. Hur du ska förhålla dig till högtider som jul och födelsedagar, för de här är ju förbjudna att fira. Hur du ska agera i alla livets skeden, så att säga. Och nu de senaste åren så görs ju även dessa barnfilmer som är animerade och anpassade då för att de allra minsta barnen, där den här indoktrineringen börjar innan barnen ens kan gå egentligen. Sen så bara fortsätter det. Det finns litteratur som är anpassad för att värva in nya medlemmar. Litteratur som sedan tar vid när de har kommit in i sekten för att fortsätta den här hjärntvätten då. Allt är så strukturerat och planerat för att steg för steg, ett steg i taget, kunna klä av en människa sin egna fria tänkande. I den här litteraturen så finns också riktlinjer för hur de gifta parens sexliv ska se ut exempelvis. Vad som är godkänt och inte. Oralsex till exempel får inte förekomma mellan gifta par och så vidare och så vidare. Så de styr allt. Jag lovar dig att det finns inte en enda del av livets aspekter eller skeenden som inte har täckt in något, som de inte har täckt in i någon av alla sina böcker och talar om för dig hur du ska tänka och agera här då. Det som är värt att nämna också är att den här litteraturen studeras ju på de här 3 mötena i veckan som alla Jehovas vittnen förväntas att gå på. Går du inte på de här mötena så betraktas du som dåligt umgänge och blir utfryst från gemenskapen. Du blir inte tillfrågad att umgås med de andra och du får inte vara med helt enkelt. Och i och med att du från tidig ålder inte har fått umgås med några andra utanför sekten så blir ju det som är på insidan allt du har. Och du fogar dig därför efter sektens regler för att slippa det här utanförskapet. Jag vet inte om det var svar på din fråga egentligen. Det är väldigt svårt att ge korta, enkla svar i något som är så stort och komplext. Ja, det låter ju jättehemskt och det är väldigt svårt för oss som inte har varit på insidan och verkligen förstår det här fullt ut då. Men idag är du fri och idag ägnar du ditt liv, ska man väl säga, åt något helt annat. Ja, det är. Och idag är det nog det som Jehovas vittnen skulle kalla det för, eller jag är nog det som Jehovas vittnen skulle kalla för Satans verktyg. Jag är det som det tillsammans med fritänkande och avhoppare föraktar och räds absolut allra mest. Jag verkar som ett spiritualistiskt medium med många grenar i mitt mediumskap. Jag används både i Sverige, USA och England och utbildar nu även inom det här. Mm. Det är ju väldigt otippat då, tänker man kanske, med den bakgrunden. Men extremt roligt. Men du nämnde det här att det finns olika grenar i detta. Har du lust att berätta vad det innebär? Liksom? Absolut. Jo, man kan ju ägna sig åt olika typer då av mediumskap. Mentalt mediumskap är väl det som de allra flesta människor känner till. Att man förmedlar budskap från avlidna människor, från avlidna till människor som är kvar här på jorden. Men jag jobbar också som transmedium, där jag går ner i trans och i det tillstånd får till mig information som jag kan förmedla. Jag används också för kanalisering, både genom text och tal, men främst genom tal. Där jag kan kanalisera avlidna, men jag jobbar främst med guider och mästare just i den här delen av mitt mediumskap. Men det som utmärker mig mest och som har gjort att jag fått en spridning utanför Sveriges gränser är mitt fysiska mediumskap. Vad är fysiskt mediumskap för de som inte vet vad det är? Och är det någonting som du alltid har kunnat jobba med, eller när kom det här till så att säga, eller när utvecklades detta? Det här är en lång historia så jag ska försöka hålla det så kort som möjligt. Som jag sa innan så är all form av spiritualitet högt föraktat av Jehovas vittnen och betraktas som ett verk av Satan och hans anhängare. Och detta var en del av mig själv som jag var så otroligt rädd för.
nu är inte detta fysiskt mediumskap, men jag känner att jag måste spola tillbaka bandet lite för att alla ska kunna hänga med i det som anses så obegripligt ändå för de flesta. Men det jag tänkte berätta var mitt första minne har jag från när jag var ungefär 5-6 år gammal. Jag satt på golvet och lekte på mitt rum och får till mig att vår granne Asta som bor i den andra trappuppgången verkligen behöver min mammas hjälp. Att hon håller på att dö helt enkelt. Hon ligger i sin hall och håller på att dö. Jag kunde inte förklara det på något annat vis än att jag bara visste det. Det var liksom bara ett totalt vetande i mig vad som hände i en helt annan del av huset, i en helt annan lägenhet. Så jag springer ut till min mamma i köket och säger att du måste hjälpa Asta för hon håller på att dö. Och mamma slår ju naturligtvis bort det här som någonsin som fantasier. Men jag ger mig inte. Och jag minns så väl hur jag ser att detta väcker något i min mammas ögon. Det var liksom en blick av rädsla men också något som vaknade i henne. Något som jag tror att hon hade varit i kontakt med innan hon försvann in i sekten. Så hon förmanar mig att gå in på mitt rum och så går hon ut genom dörren och över till Asta. Så efter ett tag så hör jag mamma kommer inspringandes i köket och tar telefonen och ringer efter en ambulans. Hon har genom brevinkastet sett att Asta ligger på golvet, svårt medtagen och så svag att hon knappt kunde tala längre. Hon hade ramlat, hon hade brutit lårbenet och hade blivit liggande där under en lång tid. Och då hon levde ensam hade hon inte blivit hittad. Så hon var redo att ta sina sista andetag, men i och med att det inte var ämnat att ske vid den tidpunkten så blev jag använd och tillsammans med mammas hjälp så kunde vi rädda hennes liv. Vilken otrolig tur att du fick det här till dig. Men jag tänker på, hur tog din mamma allt det här? För hon var ju också präglad av sektens indoktrinering på hur rädd och fel det här egentligen var. Hur tog hon det här? Ja, alltså det pratades aldrig om det. Inte direkt till mig i alla fall. Jag minns bara hur allvarlig hon blev mot mig och hennes blick. Det var något i hennes blick, i hennes ögon. Och att vi började läsa mer i böckerna hur fel sånt här var. Det blev bara ett annat sätt att förhålla sig till mig. Och så började de här bönerna då. Varje kväll innan jag skulle sova. Att Satan och demonerna skulle hållas borta ifrån mig. Och detta fortgick fram tills jag var 18 år och flyttade hemifrån. Dessa böner. Så du kan ju gissa hur rädd jag var för den här sidan av mig själv. Och hur jag tryckte bort den. Och jag minns att jag vågade inte säga något sånt här. För jag tror jag var 10-11 år gammal igen kanske. Då förmedlade jag ett annat varsel till min mamma. Och då eskalerade de här studierna med mig ännu mer. Allt då för att hålla Satan borta ifrån mig. Mm. Men du, det här med fysiskt mediumskap. Ja. Har du lust att gå in på det? Ja, just det. Jag tappade tråden där lite. Jag blev ju inbjuden av andevärlden att jobba med deras energier genom fysiskt mediumskap för några år sedan. Och det började med att vi satt där hemma och pratade med en vän till oss som är polis. Han är en polisman, personifierad, ganska fyrkantig och praktiskt lagd, inte den spirituella typen om jag säger så. Och vi sitter här och pratar om hans avlidne far, som ganska nyligen, eller bara något år tidigare, gått bort eller gått hem, som jag tycker om att benämna det egentligen. Men jag har förstått nu i efterhand att det fanns en mening att det var just han. Just att det här behövde komma till mig första gången genom en person som var så fyrkantig. Som var en person som jag hade så stor tillit till. Och som jag vet att aldrig skulle dikta ihop någonting eller fantisera ihop någonting, om man ska säga. Men i alla fall, vi sitter och pratar och under detta samtal känner jag mig så otroligt uppfylld av någonting. Något så långt mycket större än mig själv. Och jag fylls av en lyckokänsla, är nog det jag närmast kan beskriva det som. Och jag tror han börjar bli trött eller något för att han får något i ögonen. För han börjar blinka och han börjar ta sig för ögonen vid flera tillfällen när vi sitter och pratar. Men efter cirka 20-30 minuter någonting så säger han att ni kommer väl tro att jag blir tokig nu. Men jag kan se allt i rummet klart förutom kring Anna. Där är det som en rök eller en dimma runt henne och hennes ansikte skiftar i massa olika äldre kvinnors ansikten. Och det har jag gjort det i över 20 minuter nu. Och jag förstod inte alls vad som hände vid det här tillfället. Och för att vara väldigt ärlig så skrämde det mig jättemycket. Dels för att det var så obegripligt men också att det satt så hårt i mig att vara rädd för andevärlden. Och det vi inte kunde förklara. Men någonstans inne i mig så var detta så bekant. Och det kändes så rätt. Och det var en sån fantastisk känsla. Så det var så många mixade känslor i detta.
Det som hade hänt några månader innan, i september det året, alltså detta som hände nu som jag beskrev nu var i december, så hade jag vaknat mitt i natten av en mansröst som sa till mig att du har önskat lära dig om universum, det ska du få. Och det som förundrade mig så kring detta var att jag inte hade blivit rädd av den här mansrösten som jag vaknade av. För det var så bekant för mig. Det var hemma på något vis. Det var så lugnt och så tryggt. Det var som en fars röst, lika bekant och trygg och kärleksfull. Och nu några månader senare så hände ju då detta då i december. Och jag började forska i vad jag hade varit med om och allt jag kunde hitta var att det ska ta minst 10 år för ett medium att utveckla detta i sitt mediumskap. Och jag var ju inte ens ett medium i min mening vid den här tidpunkten då det hände, så min förvirring blev ju så total. Så jag väljer mig att vända mig själv till ett otroligt duktigt och erkänt medium här i Sverige. Jag fick vänta på att få en tid och sen i flera månader för hon var så fullbokad. Men hon förklarade för mig att jag har en väldigt öppen kanal med andevärlden som vill jobba med mig. Hon berättade även att jag har gjort detta i livstid efter livstid. Men i och med att jag har suttit fast i en sekt, och hon sa detta utan att ha någon som helst kunskap om mitt liv, hade det tagit så lång tid för mig att vakna upp i detta liv och börja jobba med mitt kall. Hon berättade även att det stod ett helt gäng med guider runt mig och jublade just nu och sa äntligen, vi har väntat på dig. Sen har det ju hänt så otroligt mycket, men för att den här videon inte ska bli alldeles för lång så kan jag säga att jag har utvecklats mycket i samspelet med andevärlden och har gått ifrån det som kallas då för överskuggning, det som hände då vid det här första tillfället, till att jobba med transfiguration, levitation och manifestationer som är synliga för alla människors fysiska ögon. Alltså än så länge finns det ingen som inte har kunnat se med sina fysiska ögon vad som händer när jag kommer i kontakt och får jobba med dessa energier. Inte ens personer som har varit skeptiker, utan det har gjorts synligt även för dem. Och som inte har varit som man anser spirituella då. Men för den som är intresserad så finns det en Facebook-sida där man kan komma i kontakt med mig. Och där finns det även berättelser från människor som har fått bevittna det här arbetet. Mm. Spännande. Mm. Och jag kan ju själv säga att jag har ju fått vara med på den här resan givetvis och fått bevittna otroligt häftiga och vackra upplevelser. Så att jag har ju fått se det jobba ihop med de här energierna. Och det är helt fantastiskt faktiskt. Det har kommit till mig jättemycket upplevelser i allt det här som har varit. Och man får verkligen en nytt perspektiv på vad som är möjligt och omöjligt egentligen. Den tänjer verkligen gränserna för och väcker sinnet på något vis då. Men i alla fall så har du ju en YouTube-kanal. Jag tänkte du kanske vill berätta lite grann vad du har för mål med den här kanalen och vad som ligger framför dig i det närmaste. Mm. Ja, mitt mål är att nå ut till så många som möjligt och att inspirera dem till att komma i kontakt med sin egen själ. Att bli fria den här världens väldigt begränsande sätt att tänka. Jag vill visa att kärleken är den viktigaste drivkraften i oss alla. Att jobba ifrån hjärtat. Att sprida ljus och kärlek, det låter kanske lite klyschigt, men det är ju egentligen vad det handlar om i det stora. Jag kommer också använda plattformen för att sprida ny kunskap och insikt som inte kommer från skolböckerna, bland annat. Men den kommer att få leva sitt eget liv, så får vi se vad den tar oss. Men det som ligger i pipen mer är en stor skola kommer öppnas i början av 2025. Det är en skola för väldigt många grenar inom spiritualismen och med flera lärare som kommer utbilda inom sina expertisområden. Och där kommer man kunna ta kurser och även bli diplomerad. Den kommer att bedrivas både på svenska och engelska och det kommer att vara samarbeten med internationella lärare också. 2025 kommer också min bok att publiceras som kommer berätta om sekten Jehovas vittnen på insidan. Det som många människor aldrig får se eller veta om då den är väldigt stängd och kontrollerad. Många hemligheter kommer att få komma till ytan. Och detta då tillsammans med min resa mot friheten och med mitt arbete och mina upplevelser som medium. Mm. Tack så mycket för den här stunden och möjligheten att få lära känna dig lite mer. Är det någonting mer som du känner att du vill tillägga innan vi rundar av?
Nej, egentligen inte mer än att jag önskar alla varmt välkomna hit. Och jag hoppas att så många som möjligt vill följa med mig och vad som komma skall. Tack så mycket. Tack.